Hej! Jag tänkte att vi skulle ta och använda vår kanon som vi har tillverkat till något lite trevligare än det här planet som vi hade så eh, Jag har förberett lite grann eller mycket grann faktiskt och eh, gjort en 3 värld som vi kan använda oss av och jag tänkte vi skulle ta och dra in lite kanoner i den här 3 världen och se hur det fungerar. Så. Vi hoppar till Unity. Och ser framför oss vad vi har. Jag kan ta och trycka på play-knappen så ser vi var någonstans vi börjar. Jag har en 3 värld med en skybox och jag har vatten och en terräng. och Vi kan springa runt i terrängen och se hur det ser ut på Hela. Så hela. Sådär. Det har vi förberett än så länge och gjort. Och jag har städat lite i hierarkin här också så att vi har värden innehållande vatten och trängen och så vidare och sen så har vi vår player. Det jag vill göra nu är att använda min kanon. Vi kan väl ta och titta var player är någonstans och sätta kanonen ungefär i närheten. Kanonen var ju en prefab så det jag har gjort är att jag har använt den här prefaben som jag har skapat. Och det har gett mig en kanon så vi tar väl och drar in kanonen i världen här någonstans så vi kan se den höjer upp den lite grann också. Kanonen har som vi såg tidigare eh, där. Kanonen har eh, en line renderer. Som inte ska kunna ta emot skuggor och så vidare. Den har sin kanonfärg på sig och så vidare. Den har det här kanon controller skriptet också. Det jag vill göra är att tagga den här kanonen som just kanon och Taggen kanon finns ju inte i listan här så vi tar och säger add tag. Jag vill nämligen använda taggen kanon alldeles strax därför att när player skjuter på kanonen så vill jag kunna märka att det är en kanon. Så vi tar och klickar på add tag. Listan är tom så vi lägger till taggen kanon. Hoppar tillbaka till vår kanon och ger den nu taggen kanon på det där sättet. Så nu har vi en tagg kanon och vi kan väl se hur det ser ut med vår kanon i världen. Här, här är våran värld. Och Här uppe har vi våran kanon som snurrar lite upp i luften där. Och vi ser att när kanonen träffar någonting så kommer den här strålen ut. När vi skjuter ut våran Ray så skapar vi oss en Line Renderer. Och den här line-renderern som ni ser. Så när line-renderern träffar på någonting så ritar den upp den här linjen. När vi träffar någonting som har en rigid body så ritar vi upp den här linjen. Sådär! Här har vi en kanon i världen och det vore ju kul om vi hade några till. Så vi tar vår kanon och duplicerar den. Nu har vi två kanoner. Den andra kanonen kan vi placera någon annanstans och så vidare. Eh, mina kanoner låter som ett bra namn på ett eh, Game objekt Mina kanoner. Vi tar och nollar ut positionen för den där Mina kanoner. Och drar kanonerna vi har in i den här. Första kanonen har vi där. Andra kanonen. lite. Lite tråkigt att ha kanonerna på samma ställe så vi flyttar kanonerna en aning. Vi kan Duplicera de där två. Och tredje kanonen kan vi dra bort åt hitåt någonstans. Vi kan göra lite kanoner och placera runt i världen på ett någorlunda normalt sätt. Jag drar ut så att vi har lite fler kanoner här också. De här kanonerna vill vi ju kunna skjuta på också och sen vad det lider så vi placerar kanonerna så att de är lite farliga för oss i alla fall. Eh, var vi placerar kanonerna är inte superviktigt men eh, lite spännande placeringar på kanonerna kan vi ju ha i alla fall. Den uppe på toppen här ungefär Sen kan vi gå efter och titta på varje kanon och se om kanonen kom på ett bra eller dåligt ställe. Lite farligt ställe får den ju gärna vara på. Så vi tar kanon för kanon och placerar dem någorlunda där de kan tänkas skada oss. Långt ner i vattnet till exempel eller var landar någonstans. Anledningen som ni ser här så... Det är ju lite mischmasch mellan kanonen. Och punkten här borta. Anledningen till den här missmatchen om det är någon som undrar det är att kanonen har ju sin transform. I det här fallet 121, 34 och 127. Där är dess transform. Men eftersom vi har sagt att positionen för vår Line Renderer är 0,0,0. Så av den anledningen så blir det helt enkelt lite tokigt när vi flyttar runt de här. Men det är ingen större fara. Faktiskt, vill vi vara jättepretentiösa så skulle vi kunna kopiera värdet från transformen till värdet här nere. Men eh, roligare kan man ha på en, en sån här vacker dag så det, det gör vi inte. <laughs> så där var har vi våra kanoner någonstans? En kanon kvar. Den kan vara där. Vi tittar hur det ser ut nu. Sparar och provar. Kanonerna skjuter när de träffar på någonting och eftersom vi hade eh, den där kanonen var väldigt långt bort eftersom vi hade som så att eh, vi slumpade fram i vår eh, kanon... Var har vi Våran kanonkontroller. Kanonkontrollen säger ju det att vi slumpar fram ett värde mellan 0 och 360 grader. Så av den anledningen så börjar inte alla kanoner att rotera på samma ställe. Eh, Vad har vi våra kanoner? För här var några kanoner som var väldigt långt bort. Den där till exempel. Vilken kanon var det? Ja, här finns några kanoner som är väldigt långt bort. men eh, ja, Så Sådär i alla fall. Nu har vi då placerat ut lite kanoner runt om i världen. Och eh, Vi kan väl se hur vi kan tänka oss att leka vidare med våra kanoner om en liten stund.